På en bar nere i Kalmar, någonstans vid centralen, la hon ringen i sin portmonnä. Och jag drog mig närmare, tog en stol som var ledig, sa hur är det med livet och det. Och när drinkarna verkar, sa hon, jag är ärlig, jag har börjat se som det är. Nu vill jag få skratta, nu vill jag få leva, nu tar jag vad livet än kan ha att ge. Jag såg en i spegeln, jag kollade noga, han såg ut som om han kommit fel. Han kom emot damen som satt där bredvid mig, och jag kände mig lätt spänd och stel. Hans händer var stora, han var nog 1,90. Jag trodde att loppet var kört. När han började snacka om sitt liv med henne, och han sa att hans liv var förstört. Han sa, du gör som du vill nu, Louise, men tänk på att frihet ändå har sitt pris. Det där som du har nu, det kanske känns bra nu, ge frihet på något särskilt vis. Han sa, du gör som du vill nu, Louise. Och när han försvunnit så tänkte jag på hur hon fått honom helt ur balans. Vi lämnade baren och gick mot hotellet som låg nere vid torget någonstans. Visst var hon vacker när hon kom emot sängen, men ingenting funkar just då. För det var som om någon just trängt sig emellan och som talat till oss båda två. Han sa, du gör som du vill nu, Louise, men tänk på att frihet ändå har sitt pris. Det som du har nu, det kanske känns bra nu, ge frihet på något särskilt vis. Han sa, du gör som du vill nu, Louise. Han sa, du gör som du vill nu, Louise. Tänk på att frihet ändå har sitt pris. Det som du har nu, det kanske känns bra nu, det är riktigt på något vis. Han sa, du gör som du vill nu, Louise. Han sa, du gör som du vill nu, Louise. Alf Robertsson med egen text till gamla välkända Lucille. På svenska blir det Louise. Alf Robertsson, som ikväll gör sitt första tv-framträdande.